Så, då ska vi avsmaka min kaka gjort. Jag fick en lite mycket surt i, men det blev bara en rulltårta, helt enkelt. Så, kör vi. Sjuk god är den här. Lite kladdig, men det är tårkan. En lätt bra bakverk som man kan göra. Jag är stolt. Låt mig paka. Men det blir nog bättre sen den står så länge. Och så har ni bakgrunden så var det bara, eller var en kran igång. Vi håller på att diska där. Eller jag diskar. Upp efterna. Så ja. Men ja. Kakan här. Lite sult där, men det gör ingenting. Det här kan man bara stava bort så. Men ha det bäst. Ha det bra. Och sköt om er. Hej då.